Och då har jag kommit fram till den, i alla fall i dagsläget, sista inspelningen som har att göra med ansvarsfrihetsgrunder. Och då är vi inne på putativa eller inbillade ansvarsfrihetsgrunder. När det rent objektivt sett inte föreligger någon ansvarsfrihetsgrund, men den som då har åtalats för ett brott trodde att det förelåg en ansvarsfrihetsgrund. Alltså en inbillad ansvarsfrihetsgrund. Inte objektivt sett, men här inne i huvudet på gärningspersonen så var det en ansvarsfrihetsgrund. Och det här kan vi då tillämpa på de ansvarsfrihetsgrunder vi har pratat om hittills, till exempel då på nödvärn. Så vi kan prata om ett putativt nödvärn. Och vad kan man ta som exempel på det? Ja, till exempel det här. Någon riktar en pistol mot mig. Det är inte en riktig pistol. Men jag tror att det är en riktig pistol. Och jag tror då att jag befinner mig i en nödvärnssituation. Men den är ju bara inbillad för att personen i fråga kan inte göra mig illa med den här leksakspistolen. Om jag då använder våld för att avväpna den här personen och ta mig ur den här inbillade nödvärnssituationen, då kan jag antingen helt undgå ansvar eller dömas till ansvar för ett annat mildare brott, i så fall ett oaktsamhetsbrott. Så om vi säger till exempel att jag ger mig på den här personen med ett tillhygge jag hittar, en träpåk som ligger på marken bredvid och så drämmer jag till personen i fråga i huvudet. Då är det ju, om vi tänker oss att det här inte är en nödvärnssituation, för det var det ju inte egentligen, då har jag ju gjort mig skyldig till kanske misshandel eller beroende på vad det får för konsekvenser, grov misshandel eller så. Men eftersom jag trodde att jag befann mig i en nödvärnssituation, så skulle man alltså kunna hävda då det här med den putativa ansvarsfrihetsgrunden. Och om domstol då kommer fram till att jag faktiskt befann mig i en inbillad ansvars eller i en inbillad nödvärnssituation. Jag börjar bli trött här, så här slutet på dem. Då kan de antingen helt enkelt säga att jag slipper straff helt och hållet. Eller så kan man sikta in sig då på ett oaktsamhetsbrott, till exempel då vållande till kroppsskada i det här fallet. För att jag visserligen då inte, alltså det kan inte vara ett uppsåtsbrott, för jag hade liksom i den situation som jag befann mig i så trodde jag att jag var i nödvärnssituation och mitt agerande var därefter. Men agerandet var oaktsamt så tillvida att jag hade inte gjort tillräckligt för att ta reda på om jag faktiskt befann mig i nödvärnssituation eller om den bara var inbillad. Så jag har varit oaktsam men inte agerat uppsåtligen, skulle man kunna säga. Så antingen så kan man alltså helt undgå straffrättslig påföljd, eller så kan man få en, i det här fallet då, lite mildare påföljd för att man istället döms för ett oaktsamhetsbrott. Det finns ju, det här är ju inte ett helt påhittat exempel, utan det här fallet Erik som ni säkert har hört talas om. En person som har ett leksaksvapen och polisen tror att det här är ett riktigt vapen. Och polisen tror då att här har vi en situation där vi och andra är utsatta för direkt fara. Det föreligger alltså i polisernas ögon här en ansvarsfrihetsgrund i form av nödvärn. De riktar sina tjänstevapen mot den här pojken och avlossar ett antal skott och följden blir att Erik avlider.
Och de här poliserna då, de här polismännen frias från ansvar på grund av att de trodde sig befinna sig i en nödvärnssituation. Den var ju bara inbillad eftersom det här inte var ett riktigt vapen. Det väckte väldigt stor uppmärksamhet när det här fallet var i massmedierna. Man kan klicka på länken om man vill läsa lite mer om det. Det finns också en serie på AV Media bland annat. Det finns säkert på andra ställen också. Den ligger länkad här. Om man har tillgång till AV Media så kan man titta på det, om som heter Jag litade på lagen. Och det här avsnittet heter När offer blir förövare och handlar bland annat om ett rån mot en guldsmedsbutik där det är två rånare som rånar en guldsmedsbutik. Den ena sitter i en väntande bil utanför och den andra ger sig in i butiken med en pistol. Så långt en nödvärnssituation för de som befinner sig inne i butiken, eftersom det här är en riktig pistol också. De lyckas dock övermanna den här rånaren och få tag, den ena, det butiksanställda, får tag på vapnet. Och rånaren som är inne i butiken är nu oskadliggjord, om man säger så. Den rånaren utgör inte längre något jättehot eftersom den personen är övermannad och ligger på golvet, om jag har förstått det hela rätt. Butiksbiträdet som då har fått tag på vapnet ger sig istället ut på gatan och skjuter in i bilen där den andra rånaren sitter och väntar. Och butiksbiträdet här hävdar ju att han trodde då att rånaren i bilen var på väg att plocka upp ett vapen och gå in för att försvara sin kompanjon då, sin rånarkompis. Och det avlossas två skott. Butiksbiträdet avlossar alltså två skott och orsakar då kroppsskada på den personen som sitter i bilen. Och det visar sig ju då senare när den här frågan prövas att någon nödvärnssituation förelåg inte längre rent objektivt sett, för att den rånaren som hade vapnet var redan oskadliggjord. Men butiksbiträdet trodde att det förelåg en nödvärnssituation fortfarande och agerade då med ett så kallat inbillat eller putativt nödvärn, eller i ett inbillat nödvärnssituation. Och följden blev, om jag inte minns helt fel, nu var det länge sedan jag tittade på det här, men att han dömdes till ansvar då för ett oaktsamhetsbrott istället, vållande till kroppsskada, eller om det var grovt vållande kroppsskada möjligtvis. Ett ganska kort, men ändå fängelse, straff fick han för det. Det var väl det jag tänkte säga om inbillade, så kallade putativa ansvarsfrihetsgrunder.